Det har blivit dags för ett nytt avsnitt av 3S inför V86-omgången ikväll, onsdag. Och den avgörs på Tingsryd. Endast en bana som tävlar ikväll, så det är ingen expressomgång eller så. Det innebär ju att spelstoppet är redan 19.20 då V86 första avdelning körs. Så tänk på det, alltså 19.20 redan. Och ja, banan är alltså Tingsryd som ligger i Småland och ja, den är lite speciell, eller hur, Linus Eriksson som är med mig idag för att göra det här programmet. Hallå Rickard, jo det är det ju. Det är ju Sveriges enda milebana och det innebär ju att det är endast i normala fall ett varv som gäller, eller som vi, jag tror inte vi kommer att nämna det, men det är ett lopp som körs över två varv. Så 1609 meter mäter bankretsen och vi har ett långt upplopp på Tingsryd, det är 285 meter, så att det är lite faktorer att ta med sig när man ska tippa. Kanske inte bara är att leta spetsvinnare då? Nej, vi såg ju senast när de hade sin Grand Slam 75-omgång någon vecka sedan här att det var inte det lättaste att stå hem hela vägen här när de kommer från alla håll över det långa upploppet. Och sen ska vi också nämna att det är ju jackpot på V86 ikväll också. Det blev ju jackpot på 6 rätt förra veckan på V86. Så att det ligger drygt 7 miljoner kronor extra i 8 rättspotten ikväll. Och ja, då har det blivit dags att gå igenom rubrikerna och tipsen vi har här. Så att vi drar igång med första rubriken som är spiken. Då ska vi ta spiken och ja, vi faktiskt inleder med spik i V86-1. Och du får berätta om spiken vi har där, det är ju 3 Beatrice Trio. Ja, en häst italienska här som kom fina meriter från Italien. Hade vunnit många lopp innan hon kom i träning hos Admir Sukanovic. Där har hon fortsatt på inslagen väg och båda starterna för han har slutat med seger. Fin insats i debuten för honom när hon avgjorde efter en fin smygresa, men senast var det ytterligare ett snäpp vassare när hon via en snabba 10,1 sista 800 enkelt avgjorde till seger. Jag har ju kollat upp henne i arkivet och det här verkar vara en både snabb och stark dam som nu kommer att trivas utmärkt på Tingsryd. Ja, snabbare kom vara sist. Jag satt och kikade på den där repan och gjorde på bort till långsidan när hon styrde på där 700 kvar. Det gick ju oerhört snabbt när hon svepte till ledningen. Det var väl en 7-fart i nästan 400 meter där. Så att hon verkar inte vara beroende så där av att komma till ledningen eller så där, utan hon verkar kunna flytta på sig väldigt fort den här hästen. Ja, precis. Så om jag säger den tiden jag klockade till 10,1 sista 800, då skulle det sägas att hon, kusken då, Kim Eriksson, sitter mest och åker sista biten. Så att de hade nog kunnat pressa ner det ytterligare om det hade behövts. Och som du säger, hon kan flytta på sig, hon verkar rejäl och sätter i pengarna hon på sig så står hon väldigt bra innan. Så att det är bara att spika och gå vidare helt enkelt. Vi gör så. Det gör vi. Och går till skrällen. Då ska vi leta skräll och skrälloppet den här veckan på V86 blir den fjärde avdelningen där nummer 5, Just Perfect Sisu, är favorit och det är en treåring som kommer från seger just på Tingsryd, men vi litar ändå inte helt på att det ska bli seger för hans del den här gången. Nej, och han var ju faktiskt en av få som lyckades leda hela vägen senast det begav sig i Tingsryd. Men vi läser väl loppet som så här, att han inte kommer till någon ledning nu. Fick överta ledningen där efter 300 meter senast. Men nu vankas det svar invändigt. Vi tror att det är 2 Duchess VF som tar hand om ledningen. Och där låter tränare Fredrik Persson väldigt nöjd. Så att, ja... Just a Perfect Sisu är lite illa ute enligt oss och där bakom där finns det många härliga skrällar att se upp med. När vi ska ta någon härlig skräll så måste vi ändå fråga om den här 12, De Goal Griff, en italiensk häst som nu ska göra sin första start i Sverige. Vad vet du om honom?
Jag har kollat de två senaste loppen här i arkivet och det är de två starterna han har gjort för Gennaro Casillo. Han var ju helt överlägsen i debuten för denna från ledningen och gav ett mycket fint intryck. Senast var intrycket inte lika bra, men det var en fin tid och det var nog några bra motståndare hästen mötte där som trea. Jag pratade med Manuel Casillo då som sköter mediekontakten för pappa Gennaro då. Och han lovordar verkligen hästen och säger att det är en blivande topphäst. Ska man tolka Casillo så verkar det här klart även trots spår 12 då. Men svårbedömt ändå lite grann och man får väl se lite hur sträckan tar vägen innan hur man väljer att hantera den. Bra rapporter ändå där och Björn Goop upp. Men han är ju relativt hårt betrodd nu ändå också. Så att skräll ska vi ha eftersom det är skrällopp. Och vilken lyfter vi fram i första hand då som skrällen i loppet? Ja, det är tre Tailored Arrival som har gett ett smålovande intryck här inledningsvis. Går väl fortfarande att vänta lite på att handbromsen riktigt ska släppa. Men det kanske den gör nu för att hästen ska tävla barfota runt om för första gången. Och det kittlar ju såklart lite extra när man vet att det finns lite inombords hos hästarna. Senast blev det visserligen startgalopp, man såg ut att kunna öppna bra då innan galoppen kom. Annars har han ju visat att han går från de flesta positioner och när han vann till exempel på Jägersro där, då satt han ju femte utvändigt och fick gå med ut i spåren och kunde ändå plocka ner dem via en bra avslutning. Så att han verkar inte direkt beroende av någon position heller, tre Taylor Arrival. Nej, och som sagt spännande barfota runt om där på den hästen. Så att det är skrällen vi helst vill jobba in i det loppet. Och då återstår det ju en rubrik i det här programmet och det är chaset. Då så, chaset var det och då landar vi i V86.6 och det är faktiskt ett lopp som kommer köras över två varv på den här milebanan då distansen är 3218 meter. Och nummer tre, Ornello, var faktiskt ute på Tingsryd senast just över den här distansen och vann det loppet. Men nu ska vi chasa hästen. Berätta varför. Ja, det är väl inte på insatsen senast för att den var ju faktiskt riktigt bra. Utan det är ju för att hästen står ju tufft inne här nu och möter betydligt bättre hästar än senast. Och, ja, även om han gör om insatsen senast så tror vi inte det kanske räcker till seger. Nej, då har vi chaset klart. Men vi ska ju ha en vinnare i loppet då. Vem tror vi mest på helt enkelt? Ja, vi tycker ju att Sju Galantis ska vara favorit i loppet. Det är ju en häst som kanske inte vinner så ofta eller inte har gjort i karriären, men han har ju varit ute i stenhårda gängen där sedan start skulle jag säga. Och senast kan vi ju ta, då satt han ju fast med rubbet sparat efter invändig resa i silverdivisionsfinalen under Elitloppshelgen. Det var ju Oscar Eller som vann det där loppet och formmässigt finns det inte mycket att klaga på hos Galantis. Han kliver ner klass nu och inga problem med distansen. Och faktum är att just i Tingsryd och med tanke på det långa upploppet så får de flesta chansen. Och får Galantis chansen, ja då tror vi han speedar ner dem till slut. Härligt. Sju Galantis alltså. Ja, han såg ju väldigt fin ut där sist i finalen där på Solvalla. Så att den ska vara in. Ja, då ska vi sammanfatta rubrikerna i det här programmet inför V86 ikväll då på Tingsryd. Där spiken är tre Beatrice Trio i V86.1. Skrällen, det är tre Tailored Arrival som vi har plockat fram i skrälloppet V86.4. Och chasar, det gör vi nummer tre, Ornello i V86.6, där vi tror mest på nummer sju, Galantis.